Disney Junior presenterar ett magiskt Musse och racergänget ögonblick. Kalle vill bli stjärnförare, men idag är det Musses tur. Kommer Kalle kunna växla ner och hjälpa sin vän? Att vara lite påtidigt är tråkigt. En bra förare behöver hittills hjälpa med vatten. Tjohohoho! Jag ligger före de andra. Ingen kan stoppa mig. Förutom kaktusen! Hoppsan! Den första överraskningen fick alla att tappa fart. Alla tre måste byta däck! Får se hur det går för teamen. Kom igen, Kalle! Alla händer behövs! Hjälp oss! Om du var klar som sade skulle jag inte behöva hjälp för det var en mass. Nej! Vad ska du? Nu är det klart! Vi ses på morgonen! Lycka till! Nej, vänta! Han stack innan vi hann tanka! Han kommer få motorstopp! Kom inte, Hedda! Vad som han krävs för att få jobbet gjort? Vi kör det! Nu gäller det! Sista varvet! Danny Sue och Daniel Däck slåss om första platsen, men den lilla musen är dem i hälarna! Verkar som att inget kan stoppa honom! Tanken är tom! Typiskt! Och jag kan inte åka tillbaka till depån! Va? Hallå, musen! Det verkar som Musses team har kommit in på banan! Kastan! Au! Gasar vi bockar och kör en hår! Tack, pojkar! Det är Danny Sue mot Daniel! Det här kommer att bli tufft! Här kommer Musse! Åh, oh, attans! Ojsan! Musse går från sista till första plats! Musse och hans depåteam fixade! De vinner! Det gjorde de bra! De är värdiga vinnare! Och stort grattis till er! Du var fantastisk! Men vi var inte så dåliga vi heller. Bara så ni vet. Du förtjänade verkligen att vinna. Och jag är också stolt över dig. Ja, tack. Men jag hade aldrig klarat utan mitt depåteam. Hiff och puff och... Kalle! Du var verkligen duktig idag. Tack så mycket. Vem är det som sa att det är tråkigt att vara ett depåteam? Du? Men inte du, Jadla. Du är ju bäst. Det är kul att vara stjärna. Men Kalle insåg att det är minst lika viktigt att hjälpa sitt lag. Håll utkik efter ännu ett magiskt ögonblick och du kan se Musse och racergänget på Disney Junior. Tryck på din skärm för fler videor och kolla in Disney Junior för att se dina favoritserier.